Hej, Torell här. Idag ska vi prata lite om autopilot. Autopilot är en fantastisk feature som Tesla utvecklar, och de är ganska ledande på den fronten. Elon Musk och Tesla har sagt att de ska ha helt självkörande bilar inom ett år. Antagligen i USA. I EU har vi hårdare regler. Det kan ta ett par år till innan det här är godkänt i EU. Hur som helst, det är ganska fantastiskt att rent tekniskt att bilen har förmåga att köra sig själv. But the thing that's, I think, a very powerful sustainable advantage for us is the fleet. Nobody has the fleet. Those weights are constantly being updated and improved based on billions of miles driven. Tesla has 100 times more cars with the full self-driving hardware than everyone else combined. You know, we have by the end of this quarter we'll have 500,000 cars with the full 8 camera setup, 12 ultrasonics. Some of them will still be on hardware too. But we still have the data gathering ability. And then by a year from now, we'll have over 1 million cars with full self-driving computer, hardware, everything. Det här löser de med hjälp av de där 12 ultraljudsensorer. Och sen har de en radar som är på framsidan av bilen som mäter avstånd. Och så de där 8 kameror som finns runt omkring dem. 3 fram. 2 på sidorna som tittar framåt och 2 på sidorna som tittar bakåt, och den på baksidan då. Och Tesla satsar enbart på vision för sin självkörningsförmåga, till skillnad från andra konkurrenter som satsar på laserradar. Tesla tror inte på det här. De anser att människor kör enbart med syn, så ska bilen kunna köra med syn också. Och att det här med lerad, det är egentligen en genväg och kommer inte att lösa grundproblemet. LiDAR is a fool's errand. And anyone relying on LiDAR is doomed. Doomed. Expensive sensors that are unnecessary. Autopiloten förbättras vid varje uppdatering. I grunden så är det då ett neuralt nätverk som lär sig av faktiska händelser som Tesla samlar in. What do the neural networks do exactly in the car? So what we are seeing here is a stream of videos from across the vehicle, across the car. These are 8 cameras that send us videos, and then these neural networks are looking at those videos and are processing them and making predictions about what they're seeing. And so some of the things that we're interested in and some of the things you're seeing on this visualization here are lane line markings, other objects, the distances to those objects, what we call drivable space, shown in blue, which is where the car is allowed to go, and a lot of other predictions like traffic lights, traffic signs, and so on. Så när jag kör med bilen och varje gång jag hamnar i en speciell situation när jag måste ta över, så kan då det underlaget skicka till Tesla och bidra till inlärning av bilen för självkörning. Ju fler bilar som kör och ju fler situationer som uppkommer, ju mer bilen lär sig. Och när jag fick bilen för ett och ett halvt år sedan så var autopiloten lite si och så. Den körde ganska bra på motorvägen, men den kunde inte byta fil och den hade lite dålig koll på sin omgivning. Numera är det rätt fantastiskt, för att bilarna har ett väldigt bra koll på omgivningen och kan byta fil själv, hålla avstånd förstås, men det kan de flesta bilar med adaptiv farthållare. Nu äntligen med senaste uppdatering så kan bilen göra någonting som jag längtat efter länge, att kunna förutsäga saker och ting på ett bättre sätt. Tidigare kunde jag bara konstatera, jag kan se att det går rakt fram, jag kan se att det går höger. Men så fort det var någon lite mer lurt, där det går upp till exempel och så svänger det, då var bilen ganska lost då.
nu kan den förutsäga sig, men det svänger lite grann, det är precis vid kanten, då borde det fortsätta svänga antagligen. Och det gör den väldigt väl. While you are driving the car, what you're actually doing is you are annotating the data because you are steering the wheel. You're telling us how to traverse different environments. So what we're looking at here is some person in the fleet who took a left through an intersection. And what we do here is we have the full video of all the cameras, and we know that the path that this person took because of the GPS, the inertial measurement unit, the wheel angle, the wheel ticks. So we put all that together, and we understand the path that this person took through this environment. And then, of course, this we can use this for supervision for the network. So we just source a lot of this from the fleet. We train a neural network on those trajectories, and then the neural network predicts paths just from that data. So really what this is referred to typically is called imitation learning. We're taking human trajectories from the real world and we're just trying to imitate how people drive in real worlds. And we can also apply the same data engine crank to all of this and make this work over time. So here's an example of path prediction going through a kind of a complicated environment. So what you're seeing here is a video, and we are overlaying the predictions of the network. So this is a path that the network would follow. På samma sätt så är bilen ju bättre att förutsäga hur medtrafikanter ska bete sig. Om de ska byta fil eller om någonting kommer att hända. Tidigare, för 6 månader sedan, så var mer en konstaterande. Plötsligt så kom en bil framför en. När den väl kom framför en så började bilen bromsa. Nu kan man märka tydligt att om bilen börjar närma sig kanten eller börjar blinka, då förstår Tesla nu att han kommer att byta fil och redan då börja sakta in, precis som en människa skulle göra. So as one example of a project that we recently worked on is the detection of cut-ins. So you're driving down the highway, someone is on the left or on the right, and they cut in front of you into your lane. So here's a video showing the autopilot detecting that this car is intruding into our lane. Now, of course, we'd like to detect a cut-in as fast as possible. So the way we approach this problem is we don't write explicit code for, is the left blinker on, is the right blinker on, track the cuboid over time and see if it's moving horizontally. We actually use a fleet learning approach. So the way this works is we ask the fleet to please send us data whenever they see a car transition from a right lane to the center lane or from left to center. And then what we do is we rewind time backwards and we automatically can annotate that, hey, that car will in 1.3 seconds cut in front of you. And then we can use that for training the neural net. Så man kan säga att eftersom bilen baserar sin beslutsfattning och inlärning på faktiska scenario som Tesla-ägare har varit med och samlat in, så lär sig bilen att köra på riktigt. Det är ingen simulation. Det är ingen programmering som någon har kodat och missat vissa scenario, utan det är faktiskt en insamling av data på allt som faktiskt sker. Och det här är en väldigt stor styrka på Tesla. Nu kör jag autopilot på motorvägen och man aktiverar autopiloten genom att trycka 2 gånger på en liten spak som finns till vänster längst ner på en Tesla SX. På en 3 så har de lagt aktivering och autopilot på spaken som används för fram eller bak, alltså växelspak eller vad ska man kalla det för. Det fungerar alldeles utmärkt på motorvägar och det fungerar bra på huvudled. Så med hjälp av sensorer, med hjälp av shadow mode för att prova sina beslutsfattning i bakgrunden innan man aktiverar det i bilen som beta, och låta människor kontrollera det och sen släppa det som verklig funktionalitet. Allt det här gör att Tesla-bilar kan köra sig själva ganska bra idag. Och inom ett år, som sagt, är det tänkt att bilen ska vara helt självkörande på ett tekniskt basis. Det betyder att den ska kunna stanna på röd ljus, följa prioritet och allt det här och ta körkort, helt enkelt. Väldigt spännande utveckling. Jag som systemutvecklare tycker att det här är otroligt spännande att följa upp, och jag tycker även att det är väldigt roligt att få vara med och samla in det här underlaget som används för bilens inlärning. Hej då!